2,7 sekunder. Borås med bollen. Lägger de i en trea så vinner de matchen. Och de håller huvudet kallt här. Darbo. Där är Sigurdsson. Han måste de ha koll på. Där kommer Sigurdsson. Han går på en trea. Han sätter den trean! Det är helt galet! Han sätter den trean! Sigurdsson sätter trean och matchen är slut! Jakob Sigurdsson sätter en trea till. Förlåt mig, det är inte slut. Det är... Okej. Vi har tid kvar på klockan. Vi har tid kvar på klockan. Nässjö har tagit ett timeout. Det är inte slut. Det är 3 sekunder kvar på klockan. Det är 3 sekunder kvar på klockan. Men denne Jakob Sigurdsson, han sätter sin... Jag måste räkna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8:e trea i matchen. 8:e trean. Alltså det är ju inte klokt. Och han sätter den där trean i det läget också. Det är vilken match han gör. Jakob Sigurdsson. Här har vi det igen. Situationen. Sigurdsson får läget där och spelar ingen roll fast att han har Peleg mot sig. Han stoppar i den där trean och det är 66-65. Borås är 3 sekunder ifrån. 2-0. Men 3 sekunder kvar. Och Nässjö har bollen på offensiv planhalva dessutom. Och så är det en svår passning. Giskenas från in. Han får i den! Det är galet! Det är helt galet! Griskenas, Mantas Griskenas stoppar i den här bollen och det är istället Nässjö som vinner. Det är istället Nässjö som vinner. Det här påminner om en OS-final 1972 i USA mot Sovjetunionen när det var helt galet snyggt. Precis som i den här matchen. Jag var helt säker på att Borås skulle vinna matchen med den här trean som Sigurdsson stoppar i. Men Mantas Griskenas får i en...